Vi har fått fem tal. 6, 1, x och 9 och 4. Och allihopa är heltal. Så att 1, 4, 6, 9, nu har jag bara skrivit dem i storleksordning. Plus ett tal som vi inte känner till. Och då frågan om uppgift A. Vilka värden får medianen för olika värden på x motivera? Om x till exempel är lika med 1. Då sätter vi 1 där. Då blir medianen 4. Så x ger oss median lika med 4. Så det är det. På samma sätt, om vi sätter in x lika med 2, då hamnar 2an där. Då blir medianen fortfarande lika med 4. Sätter vi in x lika med 3, kommer medianen också bli 4. X lika med 4, då kommer medianen fortfarande bli 4. Sätter vi däremot in x lika med 5, då hamnar 5an här emellan. Och då blir 5an medianen. Så x lika med 5 ger oss median lika med 5. Sätter vi in x lika med 6, då hamnar en 6an antingen där eller där. Och då blir 6an medianen. X lika med 6 ger oss medianen lika med en 6a. Sätter vi in x lika med 7, då hamnar den där. Då blir medianen 6. Oavsett sen vilket större värde vi sätter in så kommer medianen alltid vara 6. Och detta innebär att om x är mindre än eller lika med 4, då kommer medianen att vara lika med 4. Om x är exakt lika med 5, då kommer medianen att vara lika med 5. Och om x är större än eller lika med 6, så kommer medianen att vara lika med 6. Fråga B lyder: för vilka värden på x får de fem talen samma värde på median och medelvärde? Och medianen känner vi till. Medianen kan vara 4, 5 eller 6. Så då börjar vi att beräkna medelvärdet. Talen är 6 plus 1 plus x plus 9 plus 4. 1, 2, 3, 4, 5 tal. Delar dem med 5. Och då börjar vi med att det är lika med 4. Multiplicerar upp 5an. Summerar detta. Då får vi 20 plus x är lika med 20. Då har bort 20 på båda sidor och får att x är lika med 0. Vidare så kunde medianen vara lika med 5. 5 gånger 5 är 25. 25 minus 20 blir 5. Då får vi x lika med 5. Och slutligen så kunde medianen vara lika med 6. Sätter vi in den där så kommer det bli 30 här. Och då kommer x vara lika med 10. Alltså, för värden när vi har x lika med 0, 5 och 10 så får vi samma värde på median och på